ska köra taco. Eller snap. Men det heter nog hit snap clap. Hit snap clap. Vi kör. Okej, jag ska skärpa mig. Vänta, jag börjar bara skratta. Nu sitter jag så Du får här. inte störa. Nej, nu sitter jag så här. Okej. Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap clap, hit snap. Tak. Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap clap, hit snap. Tak. Vad tack? Det är som för tock istället för tack. Okej, kör. Jag har ingen körkort. Den här lägger vi ut, okej? Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap clap, hit snap. Tack. Vad säger när man sjunger så när man är tyst säger man tak. Tock. Tack. Okej, nu kör vi. Nu kör vi. Nu ska köra. Nu har jag typ jag skrattat. Nu kan jag inte köra, okej. Hit snap clap, hit snap clap, hit snap clap. Okej. Det var... Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap clap, hit snap. Tak. Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap clap, hit. Alltså det är allting man inte kommer upp så här. Hit Snap clap, hit snap. Det var ju Okej. Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap. Vad gör du? Okej, så kör vi. Hit, snap, clap, hit, snap, clap, snap, hit, snap. Okej, så kör vi. Hit. Släpp in min. Hit snap clap, Jag har ström med. Va? Hon har nageln här. Men jag börjar blöda. Säkert. Kör nu. Au! Det är rätt omätt. Kör. Hon har nästan blivit i nacken av mig. Eller hur? Au! Kör. Hur mycket klockan jag ska hem? Jo, shit, jag ska hem. Kör. Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap clap, hit snap. Tak. Hit snap clap, hit snap clap, snap, hit snap clap, hit snap. Tak. Och då menar jag tak.